Den lyser sig så ibland. Ja. Till och med när jag lägger på så låser den sig. Det är så jävla gött i botten när du kommer i längre. Ja, det är inte sånt. Ja, vad Samsung. Det var det jag fick. Och tusen. Samsung. Så, då. Nej, men. Det är den senaste tidningen. Kan du behålla det? Tusen tack. Tusen tack. Jajamän. Är det V8 i den eller? Nej, det är en 4. Den 4. Det finns väl bland V8 också, va? Är det inte det? Ja. Ja. Den vita där V8. Okej. Så det här är bara en 4 eller bara Ja, jajamän. Vad roligt att du har uppe tak också. Ja, det är inte original, men det fanns ju som tillbehör. Ja, just det. Men det är en V8 den i varje fall. Ja, då ska jag filma färdigt här bara. Ja.